horror story. Då var det filmen i Sulafjället där vi inne, det är så nydligt. När vi kommer lite längre fram, då för dessa fjäll, det är så fint. Fint. För det vatten och fjäll, det är kämpefint med snö på. Jag tittar ihop lite till kort. Västland, Västland och Väsenings lik. Grimsta vatten får du med, va? Men kan ändå ge vårt? Nej, gud. Svanarna? Vad vill vi ha så sagt? Tjock och fint. Jag har i radion idag, då var en plats även. Där snackade var över för 100 sådana.